socialdemokraten Jörgen Hellman alla sina politiska uppdrag. Det är efter att SVT avslöjat honom med att vara skriven i en stuga där han rimligen inte varit permanentboende så som han hade uppgett. Uppdrag granskning avslöjar två fall där riksdagsledamöter angett boende som kan ifrågasättas och som de fått ersättning för. 10 riksdagsledamöter har under den senaste mandatperioden varit skrivna hos sina föräldrar eller syskon enligt Uppdrag granskningskartläggning. Det kan vara ett sätt att ha en fot kvar ute i landet, men det öppnar också möjligheten att kvittera ut stora förmåner från skattebetalarna. En av de som är skriven hos sitt syskon är moderaten Helena Bouveng som är ledamot i skatteutskottet. Samtidigt som hon har varit skriven i Vetlanda har hon ägt bostäder på Värmdö utanför Stockholm. Först en bostadsrätt i Fågelbro på 118 kvadratmeter och sen ett hus där både hennes dotter och pojkvän är skrivna. För att få övernattningsbostad och traktamenten i Stockholm måste ledamoten bo i ett permanent boende mer än 50 kilometer från riksdagshuset. Både huset och bostadsrätten på Värmdö ligger för nära. Vi håller på att titta på ledamöter och hur de bor och så. Ja, kan man ha ett fritidsboende i Stockholm? Absolut. Men jag ser att din fästman och din dotter bor där också. Min dotter bor där temporärt, för hon är i Helsingfors. I kontakten med kommunen har Helena Bouveng kryssat i att hennes hus på Värmdö är ett permanentboende. Det här gäller avloppsanläggningen. Du har skrivit att det är en permanentbostad och det är 2 personer som vistas. Alltså det är inte fritidshus. Det här så att säga, bedyrer du då att det är en permanentbostad. Då har jag nog fyllt i det fel. Alltså jag ber om ursäkt. Jag är inte jätteduktig på detta. Helena Bouvengs kollega i skatteutskottet, socialdemokraten Jörgen Hellman, har fått närmare 700 000 i ersättning för traktamenten och övernattningsbostad i Stockholm. Och så här ser det ut där han har uppgett att han bor. Hallå? Sen han skrev sig här, ett par mil norr om Vänersborg, har han fått övernattningsbostad och traktamenten i Stockholm för närmare 700 000 kronor. Avloppet är underkänt. Du, hur använder de det här huset? Vi har fått uppgifter om att man kanske är här ungefär 10 dagar per år eller något sånt. Vi håller ju på att titta lite på bostäder och på ledamöter. För du får ju inte använda avloppet där. Nej, jag har använt utedass här och sen i bondens laggård har han ju ordentligt. Men disk och så, om du ska diska och så, hur gör du då? Nej, men jag sover ju där bara ibland så jag diskar inte det. Och annars så åker du till bensinmackar och slänger sopor? Nej, det gör jag inte. Jag har inga sopor med mig. Hur ofta bor du där? Ja, kanske 20-30% av all boende runt. Kanske. Sådana bostäder brukar man ju inte ha. Nej, men jag bor på 4 ställen. Det här är ju pengar då som han inte skulle ha fått om han hade varit skriven i Stockholm. Men jag förutsätter att riksdagen utreder det där. Jag förutsätter också att de kontaktar Skatteverket när de är klara med det där så att vi får reda ut det. Den 1 juli skärps lagen om ersättningar till ledamöterna. Och då kommer det också ställas högre krav på ledamöternas permanenta bostäder. Bara några timmar efter Uppdrag granskningsavslöjande publiceras väljer Jörgen Hellman att avgå med omedelbar verkan. På Facebook skriver han att han inte har fått någon ersättning han inte haft rätt till. Men inser att förtroendet för honom som folkvald är skadat. Och då har vi med oss riksdagens främsta representant, får jag säga, talman Andreas Norlén. Du är med oss från Norrköping. Ja, vad säger du om de här 2 fallen som Uppdrag granskning tar upp? Men jag kan konstatera att vi... Dels att det är viktigt att vi har ledamöter som kan bo i hela landet, att det finns möjlighet att ha övernattningsbostad i Stockholm för de dagar man tjänstgör i riksdagen. Vi har sett tidigare tyvärr att reglerna har tillämpats på ett sätt som inte har varit avsett och därför har vi nu sett över lagstiftningen. Riksdagen har beslutat om nya regler och de träder i kraft den 1 juli. Då blir det helt entydigt att bostaden på hemorten ska vara inrättad för permanent bruk.
och för både ledamoten och dennes familj. Annars ger den inte rätt till en övernattningsbostad i Stockholm. Och jag tycker det är väldigt bra att det här har blivit tydligt. Och både för medborgarna så att de vet vad som gäller och för ledamöterna så att de har klart för sig vilka regler som gäller. Så att det som beskrivs i programmet här och som vi såg om här i reportaget, det ska inte längre vara möjligt från 1 juli menar du? Alltså det framgår i förarbetena till de nya bestämmelserna vad som menas med en permanent bostad, och det är klart att då anges ju olika kriterier för vad som innebär, vad en modern bostad innebär, och då är det självklart att toalett, rinnande vatten och liknande ingår. Och hur ska man kontrollera att det efterlevs? För att just nu så har det ju varit liksom byggt på ärlighet och något slags förtroende. Ja, en annan nyhet med den nya regleringen är att ledamöterna måste intyga, som det heter, på heder och samvete att de uppgifter de lämnar i en ansökan om övernattningsbostad är korrekta. Och det innebär ju ett skärpt ansvar för uppgiftslämnandet, och vi inför också en möjlighet till återkrav, tydlig möjlighet till återkrav av felaktigt utbetalda ersättningar. Så att det är olika delar i det här för att skapa en helhet som är tydlig och som också förutsätter jag kommer att efterlevas. Så att om vi tar till exempel fallet med Jörgen Hellman, om han hade påkommit istället efter 1 juli nu, då hade staten kunnat återkräva de 700 000, närmare 700 000 som han fått ut. Alltså, det är inte min roll att granska eller kommentera enskilda fall, utan jag bara konstaterar generellt att med den nya regleringen blir det helt entydigt att en permanent bostad självklart måste ha rinnande vatten och moderna bekvämligheter, och att om man då inte har levt upp till de kraven och intygat felaktigheter på heder och samvete, är det också självklart att riksdagen ska kunna kräva tillbaka felaktigt utbetalda ersättningar. Mm. Ja, det blir ju löjeväckande nästan så som man ser det där i det här reportaget, i det här programmet. Ja, jag kan konstatera att en modern permanentbostad naturligtvis måste ha moderna bekvämligheter, och att det blir helt entydigt från och med 1 juli vilka regler som gäller. Ja. Men kommer ni på något sätt att se till att de här reglerna efterlevs? Ja, utgångspunkten är ju, i och med att uppgifterna måste lämnas på heder och samvete, att det är en skärpning där som gör att det blir väldigt tydligt för ledamöterna också att de bär ansvar för sitt eget uppgiftslämnande. Jag kan inte riktigt se framför mig att riksdagsförvaltningen skulle åka runt i Sverige och titta på folks uppgivna villor eller bostäder av olika slag. Men till sist, Andreas, alltså vad tror du att den här typen av avslöjanden gör med förtroendet för politiken och för politiker? Nej, men det är klart att om medborgarna får intrycket att riksdagsledamöter och andra valda företrädare inte lever upp till de lagar och regler som gäller, det är klart att det riskerar att skada förtroendet för alla, och därför är det också viktigt för mig att säga att de allra flesta ledamöter arbetar väldigt hårt i riksdagen, de följer de regler som gäller och de gör sitt allra bästa för att vara goda företrädare för sina väljare. Ja. Det ska vi också säga, att det var två fall som togs upp här. Tack så mycket, Andreas Norlén, med oss ifrån Norrköping. Två advokater som i fjol uteslöts ur advokatsamfundet åtalas för förberedelse till mord, skyddande av brottsling och medhjälp till synnerligen grovt narkotikabrott. Enligt åklagaren har männen lämnat uppgifter och instruktioner till det kriminella Vårbynätverket via Encrochat. Båda männen nekar till brott. Turkiets president Erdogan återupprepar sin kritik mot SVT. På besök i Venezuela sa han vid en presskonferens att Turkiet inte kan stödja Sveriges NATO-ansökan så länge som man sänder intervjuer med terrorledare. Han nämnde inte mer specifikt vad saken gäller, men sannolikt syftade han på SVTs intervju med det kurdiska partiet PYDs ledare som sändes härom veckan. En intervju han även tidigare kritiserat.
Regeringens förslag att ge alla bilister en tusenlapp i kompensation för höga bensin- och dieselpriser ser ut att röstas ner av en stor majoritet i riksdagen. Idag löpte tiden ut för följdmotioner och det visar sig att 6 av riksdagens 8 partier är emot förslaget. Idag var dagen då EU:s planer för en grön omställning skulle sjösättas. Men huvudförslaget, som handlar om en skärpning av handeln med utsläppsrätter, blev oväntat nedröstad. Kritiken kom både från ledamöter som ansåg förslaget urvattnat och de som ansåg att det går för långt. Nu riskerar hela EU:s klimatpaket att försenas. Idag så valde Svenska kyrkan en ny ärkebiskop som ska efterträda Antje Jackelén som går i pension i höst. Martin Modéus heter den nya ärkebiskopen och han är idag biskop i Linköpings stift. Ärkebiskopen är Svenska kyrkans högste ledare och Modéus blir den 71:a ärkebiskopen i ordningen. Och nu är du här. Välkommen hit. Tack så mycket. Du har idag beskrivits av en person som en skicklig kyrkobyråkrat. Är det så du vill uppfattas? Nej, inte som byråkrat. Redan i mitt valspråk, levande tillsammans med Kristus, så är det livet som står i fokus. Men man får ju använda kyrkans former för att stötta livet. Och det tycker jag man ska göra. Mm. Men du gillar inte riktigt det där att bli sedd som en byråkrat? Nej, jag tror inte det var så illa menat. Så. Det är inga problem. Mm. Du, över hälften av befolkningen är ju medlemmar i Svenska kyrkan, men ni tappar stadigt medlemmar. Det har uppmärksammats år efter år. Vad vill du göra för att fler ska stanna kvar eller välja att komma tillbaka? Jag tror för det första att man måste stå stadigt i den kristna tron. Stadigt i att vara kyrka, stadigt i Jesusbekännelsen och i de uppgifter som vi har. Vad betyder det att stå stadigt? Det betyder att vi inte så att säga vinglar omkring och byter åsikt för att liksom locka människor. Vi har ett uppdrag i det här samhället också. Fira gudstjänst, undervisa, idka diakoni, alltså kyrkans socialarbete och bedriva mission. Det måste vi stå stadigt i. Det är det första och det främsta. Sedan så behöver vi vara väldigt lokala i vårt arbete, för där blir kyrkan kropp, liksom kött och blod. Där möter vi sörjande, där möter vi människor vid dop och vid vigslar och så. Så att vi finns nära människor i livet. Mm. Vi ska strax prata vidare, men först så ska vi tala lite om kyrkans samhällsengagemang. För Svenska kyrkan och nuvarande ärkebiskop Antje Jackelén har ju fått kritik för att politisera kyrkan. Kritiken kommer från olika håll och handlar bland annat om att kyrkan tagit ställning i känsliga dagsaktuella politiska frågor. Vi menar att ända sedan 68-rörelsen och därefter så har Socialdemokraterna genom sin långa marsch genom institutionerna och inte minst Svenska kyrkan förvandlat Svenska kyrkan till i mångt och mycket en vänsterliberal åsiktsmegafon. Ja, flera, inte sällan från den politiska högern, har kritiserat Svenska kyrkans ställningstaganden. Moderaten och teologen Ann Heberlein har specifikt pekat ut avgående ärkebiskop Antje Jackelén för att ha politiserat Svenska kyrkan. Jag känner mig ett välkommen och det finns ett stort antal, vad ska vi säga, hemlösa borgerliga kristna nu. Och det tycker jag är sorgligt, för jag tror att kyrkan hade vunnit på att vara just den här breda, öppna folkkyrkan där man faktiskt är lika god kristen om man tycker att vi ska ha helt öppna gränser eller om man tycker att vi har störst ansvar för de som redan är här. Och i just migrationspolitiken har Antje Jackelén vid flera tillfällen försökt påverka politiskt. Bland annat ville hon förra året stoppa förslaget om obligatoriskt språkkrav för att bli svensk medborgare. Vi måste arbeta med att skapa de bästa förutsättningarna och den bästa motivationen snarare än att knyta det skydd som ett medborgarskap är till viss språknivå. Och under flyktingvågen 2016 krävde hon att regeringen skulle förenkla familjeåterförening. Det är 3 krav som vi har. Och det är att barn och ungdomar ska ha rätt till trygghet och framtidstro. Och att de som beviljas asyl också får rätt till familjeåterförening. Och att man minskar och tar bort de byråkratiska hindren som finns för familjeåterförening.
Och tillträdande ärkebiskop Martin Modéus tycks vilja fortsätta driva migrationsfrågor. Förra året vädjade han i Expressen till riksdagspolitikerna att ge de ensamkommande som omfattas av den så kallade gymnasielagen amnesti. Mm, som vi hörde här så har du krävt amnesti för ensamkommande. Är det en fråga som du kommer fortsätta driva som ärkebiskop? Jag tänker så här att det viktiga just nu att förklara så att säga, det är vilken kompass jag har för att bedöma vad man ska uttala sig och vad man inte ska uttala sig. Jag tänker så här att när människans och skapelsens värde och värdighet är hotade, då har kyrkan en skyldighet att tala. Och så får man använda den kompassen för att titta på olika områden. Var finns någonting att säga? Var ska man hålla sig borta? Och här då, alltså du tog ställning i den här frågan. Antje Jackelén har tagit ställning emot språkkrav för medborgarskap till exempel. Kyrkan tog också ställning mot en etablering av en gruva i Kallak ganska nyligen. Det här är ju exempel på partipolitiskt kontroversiella frågor. Varför ska Svenska kyrkan gå in i så konkreta frågor? Man kan alltid diskutera konkretionsgrad och det tycker jag är bra att vi samtalar om. Men att ha den här så att säga, kompassen, då tror jag att man åtminstone kan göra begripligt varför kyrkan är inne i vissa frågor och inte i andra frågor. Men har jag lite självkritik från dig nu när det gäller just de här frågorna som jag har alltså nämnt de dagsaktuella här. Frågorna, de är det Antje Jackelén som svarar för just nu. Mm. Men jag tycker alltid att vi ska utvärdera. Vi gick in, vi talade på det sättet. Folk sa så, och så får vi stämma av det mot den här kompassen och utifrån det bestämmer man. När du är inne vidare på kompassen så funderar jag lite kring just när det gäller frågor kring asylsökande och migration och så. Då är det ju lätt att tolka det som att Svenska kyrkan egentligen är emot den åtstramning av migrationspolitiken som har skett de senaste åren inom politiken. Är det så man ska tolka era ställningstaganden här? Alltså man ska tolka oss som att när vi ser att människor far illa, då är det vår uppgift att påtala det. Och man måste också vara medveten om att vi har ju ett väldigt finmaskigt nät av diakoner och människor som arbetar väldigt, väldigt nära utsatta människor. Så ibland ser vi saker som inte syns på den normala debattskärmen så att säga. Så utifrån det perspektivet tycker jag det finns anledning vi lyssnar när kyrkan talar. Vi hoppar inte in på morfo i frågor. Och jag tror att den här kompassen som jag beskrev är ett rätt bra sätt att också beskriva hur de flesta av oss tänker i det här. För vi hörde ju här, det finns ju ändå mer borgerligt sinnade personer inom kyrkan som är kritiska mot det här, som inte känner sig välkomna, som känner att kyrkan inte riktigt är en kyrka för alla så att säga. Håller du med om att det där kan vara ett problem om ni uppfattas vara mer vänsterlutande? Alltså det är ju alltid tråkigt om inte folk håller känna sig hemma. Det är ju, vill jag vara den första att säga. Alltså vi har ett uppdrag att följa Jesus. Mm. Och det, när vi liksom gör det så tror jag att ibland kommer vi att uppfattas som vänster, ibland kommer vi att uppfattas som höger. Och det får vi på något sätt leva med. Mm. Därför att vi har ett annat sätt att bedöma hur vi går in i frågorna. För det är verkligen inte så att det finns någon vänsteragenda eller högeragenda i kyrkan. Det är bara inte på det sättet. Men om det då uppfattas så, är det värt det då att kanske en del medlemmar skräms bort för att ni ändå följer den kompassen som du känner då är? Kompassen måste vi följa för det har med vår kristustrohet att göra. Mm. Och sen behöver vi alltid fundera över vilka frågor vi ska gå in och på vilket sätt. Mm. Och det är klart att ju mer tekniska frågorna blir desto mer är det verkligen politik. Mm. Det är inget tvekan om det. Men du, om jag förstår dig rätt då så tycker du ändå att Svenska kyrkan ska fortsätta på det här spåret att vara inne i de dagsaktuella politiska frågorna när det känns rätt för er så att säga. När människans och skapelsens värde och värdighet är hotade, då är det vår skyldighet att tala. Mm. Och du tillträder senare i höst. Ja, stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Omkring 22 miljoner ton ukrainskt spannmål är redo att exporteras men hindras i och med att Ryssland infört blockad mot landets export i Svarta havet. Rysslands utrikesminister Sergej Lavrov är just nu i Turkiet för diskussioner om möjligheten att upprätta en säker korridor för att säkerställa export av ukrainskt spannmål. Däremot råder det osäkerhet om Ukraina röjer undan de minor som finns runt hamnen i Odessa av rädsla för att det ska kunna utnyttjas av ryska flottan.
Если теперь, как нам турецкие друзья говорят, украинская сторона готова обеспечивать проход, либо разминировать, либо обеспечить проход через минные поля, ну что ж, будем тогда надеяться, что эта проблема будет решаться. Det var frågestund i brittiska underhuset idag. Första frågestunden efter att premiärminister Boris Johnson klarat måndagens förtroendeomröstning som hade sin grund i skandaler i samband med pandemin. Och premiärministern fick en rad tuffa frågor från parlamentsledamöterna i underhuset. This week's events, Mr. Speaker, have demonstrated just how loathed this prime minister is. Yeah. In his own party. Can the Prime Minister explain if 148 of his own backbenchers don't trust him, why on earth should the country? Yeah. In a long political career so far, I have of course picked up, barely begun, I have of course picked up political opponents all over the place. And that is because this government has done some very big and very remarkable things which they did not necessarily approve of. And what I want her to know is that absolutely nothing and no one, least of all her, is going to stop us with getting on for delivering. Vi ska till USA nu och den lilla staden i